Ja, det här då, farligt nära osvensk stämning i Nyhetsmorgon. Ja, låt oss titta på någonting angenämt, nämligen svenskar som slår igenom utomlands. Vi älskar ju det. Sverige känns lite mer på riktigt varje gång Sara Larsson sjunger hos Ellen DeGeneres eller Jimmy Fallon. Men som utlandsbreakande svensk så gäller det att hantera genombrottet med stora doser ödmjukhet. Annars kan det kännas som att man blivit lite osvensk. Jajamensan, och därför har då svenska intervjuer med kändisar som har slagit utomlands mer och mer börjat förvandlas till några slags husförhör. Jaha. Där intervjuaren vill försäkra sig om att kändisen fortfarande är jordnära. Precis. Och kändisen gör då allt för att tona ner sig. I helgen då i alla fall, då satt Mattias Varela i TV4s morgonsoffa för att prata om sin nya roll i det väldigt populära Netflix-dramat Narcos. Det är en stor roll det här, och känslan av husförhör var hela tiden närvarande när Tilde de Palla lirkade med Varela för att liksom lura ur honom dryga kommentarer. Ville verkligen sätta dit honom. Och Mattias Varela då, han gjorde så gott han kunde, men sladdade hela tiden vanskligt, vanskligt nära mellan lägena då, jordnära stämning och osvensk stämning. Titta här. Det känns fortfarande lite surrealistiskt, fast det inte var så länge sedan. Aha. Att man har varit där och att man var där så länge. Jag var ju där i 8 månader. Ja, nästan 9. Ja, nästan 9. Ja. Ja. Jag var hemma över julen med familjen i typ 4 veckor. Ja. Och sen så åkte jag tillbaka ytterligare 4 månader. Och det kan gripa tag i en ibland och bara, vad fan är det som händer? Alltså, är det här okej? Okay? Kan vi göra det här? Jag älskar att du ändå har kvar det där perspektivet som är lite mer den vanliga människans perspektiv. Kanske snarare än den stora Hollywoodstjärnans perspektiv. Ja, men alltså, ja, det vet jag inte hur jag ska liksom bemöta. Jag menar, jag är ju en vanlig människa. Alltså, alla människor är ju vanliga människor. Sen så har jag ett ovanligt yrke. Jag var 29 år när jag fick mitt genombrott, eller vad man ska kalla det, när jag gjorde Snabba Cash. Jag var ju redan vuxen. Det är en av världens största tv-produktioner. Mm. Och jag vet inte exakt hur mycket tittare det är, men jag vet att det är liksom tiotals miljoner, kanske mer än så. Alltså, kanske 100, jag vet inte. Sen blir man ju lite medveten om hur man ser ut. Man tänker, tänk om man kunde vara lite snyggare. Men det är liksom, jag tror att det är ganska bra. Det är en blandning kanske. Ja, alltså det är också väldigt roligt att se, liksom. Det är klart. Det är blandat.